Den som knarkar ska få rena sprutor av kommunen. Så där tycker Världshälsoorganisationen sedan ganska lång tid tillbaka. Så tycker numera den svenska Folkhälsomyndigheten. Det görs i Stockholm och Malmö. Men väldigt många svenska kommuner, med Göteborg som största kommun i täten, gör det inte. Och Kicki Paulsrud, får jag fråga dig som från Brukarföreningen. Vad skulle du vilja säga till de politiker som spjärnar emot här? Det här är ju ett smittskydd, och det är ju, som jag ser det, så är det ju helt självklart att även människor som använder narkotika, som ju ofta har, alltså, som ju ofta inte har så god hälsa, ska ha möjlighet att skydda sig mot de blodburna, potentiellt dödliga virus som sprids när man delar sprutor med varandra. Sprutbyten får ju inte folk att knarka varken mer eller mindre, men det får människor att knarka säkrare. Jag kan inte begripa hur man kan vara emot det. Du är ju själv missbrukare, eller har en sån. Du går på metadon idag, va? Men ja, har injicerat. Var du noga med sprutorna på den tiden? Det fanns ingen möjlighet att vara det. Alltså man kunde ha samma spruta ett halvt år. Därför att det gick inte att få tag på nya. Och då spelar ingen roll om det var risker med det för din del då? Om man har ett heroinberoende då, och håller på att bli abstinent, då avstår man inte därför att man måste dela spruta med någon annan. Utan man vidtar de möjligheter som står inte bud, så man kanske sköljer den i kallt vatten. Alltså otillräckliga åtgärder då. För Maria, nu tappar jag ditt efternamn här, Rydén. Ja, du är ju en sån politiker från Moderaterna i Göteborg, hör till de partier som har inte velat ha ett sprutbytesprogram. Mm. Men det tycker Kicki är osolidariskt. Ni utsätter dem för risker då? Men det är precis som du sa när du introducerade det här avsnittet, att nu är det upp till kommunerna att ta de besluten, och då är det vi politiker som måste ta de ställningarna. Och varför vill du då inte ha det? Därför att min roll som politiker ligger på ett annat fokus. Vi måste se till att vi får bort drogerna från gatan. Vi måste se till att verkligen stötta och uppmuntra de som använder ett intravenöst drogmissbruk, att de ska sluta med detta. Så vi har mycket, mycket större fokus på andra saker. Vilken signal tycker du att sprutprogrammen skickar? Jag tycker att det är ett ganska, jag vet inte hur jag ska uttrycka mig, så vi ska låta hemt. Jag tycker att det är ett ganska lamt förslag. Det känns ungefär att man bara lägger sig platt, att man då gör någonting som för att låta det här missbruket fortsätta. Det finns mycket, mycket mer effektiva resurser. Vilka då? Ja, jag tycker framförallt om man läser den här rapporten som vi ska titta på senare, det är att man behöver satsa mycket, mycket mer på de förebyggande åtgärderna. Man ska inte börja helt enkelt. Kan man inte gå den vägen, Kicki? Börja inte knarka så slipper du risken med sprutorna. Visst, men så ser ju inte verkligheten ut. Det finns ju människor som knarkar. Det finns människor som inte slutar knarka. Och det här är ju en smittskyddsåtgärd. Och för mig så är det helt absurt att politiker ska sitta och detaljstyra hur en fungerande smittskyddsverksamhet ska se ut. Alltså det borde ju vara en fråga för de sakkunniga, för infektionsläkare. Vad säger du, Per Johansson? Är det fel att lägga det här på politikerna? Det har ju blivit så. Socialstyrelsen tittade på den här frågan för massa år sedan, på 90-talet, bara på 00-talet, och kunde inte komma fram till om det fanns starkt forskningsstöd för om det har en preventiv effekt eller om det inte har det, så överlämnade man frågan till politikerna. Och det var kanske olyckligt på ett sätt. Men om det vore så att det hade en HIV-preventiv effekt och om det hade en hepatit C-preventiv effekt, så är vår inställning att man absolut skulle genomföra det. Men nu finns inte det forskningsstödet. Den senaste stora forskningsgenomgången gjordes 2010 av Nora Palmateer, en forskare från England. Och hon konstaterar med sitt forskarteam att det finns ingen evidens för att det har en hepatit C-preventiv effekt. Och effekten för HIV, hon använder ordet tentative evidence då, som betyder ungefär möjliga bevis. Men om det inte finns några bevisade hälsoeffekter, hur har Folkhälsomyndigheten då kommit fram till att det här är en bra idé? Jo, det finns klara bevisade hälsoeffekter. Vi konstaterar att vi har två problem. Vi har sprutmissbruk, narkotika, och vi har smitta som kommer. Det här är två, det är som tvillingar. Båda de här sakerna måste hanteras samtidigt. Jag reagerar lite på när politiken säger att vi har ett fokus. Man kan inte ha ett fokus. Det är två allvarliga problem som båda måste hanteras. De drabbar samma människor, drabbas samtidigt, det drabbas samhället samtidigt. Vi har följt den här frågan under många år, och det är rätt. 10-15 år sedan så var det
lite av en försöksverksamhet. Det finns större och större studier nu som pekar på att det här har en bra effekt. På HIV-sidan vet vi det. Palmeter som citerades här kom precis nyligen ut i ett annat sammanhang där man har fortsatt här och säger givet att man hanterar det här på ett professionellt sätt tillsammans med behandling, stöd och så vidare. Man bygger upp ett system där de här människorna också kommer in i samhället. Det här är ett sätt att gå framåt. Vi vill med den här vägledningen säga till landsting och kommuner att vi måste faktiskt se till de här människornas behov samtidigt som vi ser till behov. Vet ni vad, vi har många som deltar i debatten på sociala medier också. Jag vet att vi har fått någon kommentar här. Anden Andersson skriver, ska man bota missbruk genom att låta missbrukarna bli så sjuka så de dör istället? Jag tycker det är en bra kommentar. Ja, Maria, du är ju sjuksköterska i grunden. Ja. Hur får du bort det? Om det nu redan finns missbrukare så att säga, hur tar du hand om dem bäst? Som du nu nämnde att jag har jobbat inom vården så har jag 19 års erfarenhet av just transplantationskirurgi där jag har mött patienter som har fått en ny lever på grund av att de i sin ungdom har haft ett intravenöst missbruk och de har utvecklat en hepatit C. Och nog 17 av alla de patienterna som jag har talat med, de har alla uttryckt varför gav jag mig in i det här missbruket från början. För att det har ju faktiskt i stort sett fördärvat deras liv. Och det är det ansvaret jag måste ha som politiker. Jag kan inte se till att utrusta våra narkomaner med redskap för att de ska kunna bedriva en illegal handling. Vilket svar där? Alltså det här är ju bland ihop äpplen och päron. Narkomanvård är en sak och smittskydd är en annan sak. Alltså man kan, alltså så enkelspåriga ska vi väl inte vara så att vi ska behöva välja. Antingen hjälper vi folk att sluta knarka eller också så hjälper vi de som knarkar att skydda sig mot sjukdomar. Nog måste man väl kunna göra båda delarna. Jag tycker det där resonemanget håller inte. Ja, vad säger du Bengt? Du är ju faktiskt, för att avvakta den applåden bara, men er organisation KRIS har ju också många före detta missbrukare. Jajamän. Är alla missbrukare överens om att gratis sprutor är en bra grej? Nej. Det ska inte vara det. Det ska vara svårt att knarka. Det är olagligt. Okej. Men om man nu ändå gör det, om man är beroende och inte kan? Ja, det är ju fortfarande kriminellt. Ska då våra skattepengar gå till att göra det lättare för dem att fortsätta? Då är det ju bättre att lägga de pengarna på motivation och vård och behandling. Så du är på Marias linje här då? Ja. Det finns några saker. Det finns en begynnande och större bevisning att det här fungerar väl. Det finns några saker som inte fungerar väl. Det finns väldigt tydliga studier som det här med upplysning och råd och snällism och man berättar om saker har ingen som helst effekt om man inte de facto hjälper de här. Det andra när det gäller ekonomi och saker. Vi sitter på en vulkan av smittsamma sjukdomar. Hepatit C, vi har nästan 2000 nya fall om år som kommer att kosta enormt mycket pengar att hantera och tränga undan. Då blir det skattepengar mycket. Till det? Ja, alltså vi måste tänka ja, bort från det här liksom, sakerna. Vi kämpar i motvind. Vi får snåla bidrag för att göra det jobbet vi har. Och därför tycker jag det är liksom, jag vill inte ha fler att stötta och hjälpa. Och du tror att gratis sprutor skapar möjligheten att fortsätta. Och jag tror inte att en ren spruta hjälper Kalle som inga har. Jag tror att de hjälper varandra ändå. Men tror man börjar, alltså jag tänker ju inte sådär att det finns rena sprutor, då börjar jag. Så man börjar väl inte ändå, det finns ju andra saker som sätter det är andra orsaker. Alltså lika lite som testa och pröva. Nätdroger och liknande och så trillar in på något annat som leder till ett intravenöst missbruk. Och ska då staten hjälpa dem och underhålla det? Det verkar ju helt vansinnigt. Man blir inte alkoholist av rena flaskor, man blir inte missbrukare för det finns sprutor heller, utan för det finns narkotika. Och där ska politikerna lägga ett fokus. Samtidigt måste man hjälpa de här människorna att komma ut missbruk. Och där slutar dagens program. Nästa vecka är vi faktiskt inte tillbaka, för det är alpina tävlingar för hela slanten på den här tiden. Men om 14 dagar ser ni debatt igen. Kommer vi tillbaka då. Hej, tack. Hej.